här nere. Lilla Sibirien ligger ju bara några stenkast bort, va. Där jag sprungit runt som grabb tidigare, va, om man säger så. Vad gjorde du då? Hittade du på... jag hittade på... Visade du något? Ja, det kunde hända att vi lekte tjuv och polis, va. Och där var det ofta som så att jag själv var polis, va. Och det grundade jag mest på att jag skulle kunna sätta fast vederbörande. Och utdöma därav lämpligt straff, va. Ja. Men det var uppskattat åt båda håll, ska jag säga.